Kurtar var ju officer på K1, så vi flyttade hit 1951 för att han skulle ha nära till jobbet. Ja. Han älskade det. Ja. Oj! Ja, det betyder tur där jag kommer ifrån. Oj! Ja. Där hade du väl tur? Ja, det hade jag. Ja. Vi älskade också vårt hem. Men vi var tvungna att flytta på grund av politik och krig och såna grejer. Tur att du kom till Sverige då. Ja, verkligen. Flytta måste jag nog också snart göra. De bara höjer avgifterna hela tiden. Ja. Så gjorde de aldrig när Kurt levde. Oj! Igen? Jag har väldigt mycket tur idag. Ja, jag ser. Gode, gode. Men du, i vår kultur, barn måste hjälpa sina föräldrar. Mm. Min mamma till exempel, hon bor hos oss. Varför du inte bor med dina barn? Kurt, jag fick aldrig några barn. Som tur var. Han var imponerande på många sätt, men han var väldigt ful. Och ingen vill ha fula barn. Nej, det är sant. Jag och min fru till exempel, vi hade dubbel otur. Ah. Ja, vi är båda vackra. Vi fick ett jättefullt barn. Oj. Ibe, han är inte bara ful, han är dum. Ja. Oj, nu har jag ännu mer tur. Ja, det händer grejer. Men Kurt och jag, vi hade i alla fall varann. Ja. Och så hade vi ju en vackra bil och åkte till Italien på en tur. Jag vet inte vad jag ska göra av den. Den bara kostar pengar. Och jag kör inte. Nej. Nej, men snälla. Ja, det är mycket fågel. Ja. Men du, vad har du för bil? En sån som spinner. Ja. Mm. Vet du, jag tycker vi går. Innan, jag borde köpa en lott idag. Väldigt mycket fåglar idag. Ja, det är det. Ja, mycket tur idag. Att inte jag fick något ja. Problem.